Rune Rula Larsson körde sin första speedwaytävling på Idrottsparken i Kumla den 10 juli 1945 och var under de fem år han tävlade en av Indianernas bästa poängplockare. Rune Rula Larsson var den första svenska föraren som tog full pott, 18 poäng såväl i landskamp som i en seriematch. Han tävlade ihop med Evert Fransson, kallad Kumlafrasse, och Sven Lidholm, som gick under smeknamnet Smesven och var en suverän och elegant förare som vann ett otal segrar under sin alltför korta karriär. I en bortamatch mot Dackarna i Gislaved den 28 augusti 1950 skadades Rune Rula Larsson så illa att han avled dagen därpå. Rula fick stoppsladd och föll i det fjärde heatet. Föraren bakom han inte väja utan Rula fick ta smällen över bröstkorgen. Knappt två månader senare kördes en tävling i Kumla inför 5 000 åskådare till Rune Rula Larssons minne. Nettointäkterna gick till hans hustru. Vid begravningen här i Kumla kyrka kom mer än 2 500 personer och i blomstergärden ingick 300 kransar och buketter.